fiskarna. Förstår ni vad jag menar då? Ja. Thank you.
Jonathan. Kom igen. Kom igen. Fan innan varenda gång. Vi stressar alla andra. Vi startar med oss själva. Thank you.
den där då. Varmepump, lyssna!
Ja, för att det hamnar puckar här så ska ni inte hålla på med dem. Ett varv med puck och så höftöppning, precis som du gjorde. Du ska inte sätta ner händerna då. Med puck, höftöppning, andra hållet. Försök att titta så lite som möjligt på pucken. Sköna dragningar där vi flyttar vikten från höger till vänster. I varje däck så pimpar vi höger, men då vänster. Thank you.
tacka domaren. Nästa varv, då vill jag ha slalom matchtempo. Thank you.
kuggarna. Thank you.
någon måste ge skott. Stop.
kan byta. Att den där båten är byten, så blir det svärre. Så att det nästa tre hoppa in på den svärre båten. Vårt tempo går ner och råkar med byte. Så det är lågt tempo direkt och då ska jag ta lite. Så du vet när jag gör det. Se till att jag håller ett jäkla tempo. Vi har många avbytare. Är ni med? See?
Den sista åkte igenom här, då får nästa tre gå in. Ni kan gå in nu. Gå in. Fyra, ett till blågröna. Kom igen. Gå breda nu. Bakom blåa. Fyra, två. Beredda nu. Härligt, Louis, bra passningar.
är vårt gäng. Alla är gröna och alla börjar på C. Alla är gröna och alla börjar på C. Och de heter nästan samma sak. Charlie. Så, samma. Alla. Salam. Alla ballan. Bra spel. Redo! Vi får det. Thank you.
Så egentligen är klockan fyra nu. Klockan är bara fyra, enkelt. Ja, okej. Okay. Ja, du har inte tryckat bra grepp, eller? Det är lite så att du har tryckat. Det är lite så. Menar du att du tappar? Nej, jag tittar på det. En gång till, visa en gång till. Ja, men inte tryckat vassa. Lämna in dem i röda korgen bara så fixar jag dem, okej? Okay? Ja, bra. Bra så. Bra, hur kändes grillarna då? Bra. Är det den här bättre profilen du vill ha? Ja. Den är skön. Jag gillar också större ellips. Jag tycker man kan faktiskt svänga snabbt med dem. Man får så jäkla bra tryck i dem när man trycker på.